Tack ska du ha, Wilkvist. Tack ska du ha, du. Tack ska ni ha själva, pojkar. Vad förbaskat, fru. Jajamensan. Du har det bra, du som inte behöver fara till stan. Ja, det kan man kalla flax att ha sin villa så nära förläggningen. Ja, här ute kan man åtminstone experimentera i lugn och ro. Apropå det, ja. Hur går det med din nya sprängdos? Ja, det är ingenting att skoja med. Det är en förnämare film. Och det bästa är att den är så lik vår armékonservdosa. Så man kan inte se skillnad på dem. Jag kan inte se skillnad på dem. Hörru, det skulle jag bra gärna vilja kontrollera. Skynda på med dina doser så vi kommer iväg. Ja, jag kommer samman. Jocken, ja. När kan man egentligen få se den där sprängdosen? Åja, jag kan komma hit med en imorgon. Imorgon. Kom då före övningarna så vi får vara i fred. Ska vi säga klockan 6.30? 6.30, all right. Mm. Ja, så du kommer egentligen, eller vad bra det? Ligger du i förläggningen själv? Ja, det kanske blir nattövning förstås. Bra, hej! Hej! Ja, vad gärna! Det var skojigt, då ser vi det. Hej, hej! Tack ska du ha! Vill du se till att jag blir väckt imorgon bitti klockan 5.45? 5.45 har gjort. Ja! Den korta anväckan är morgon klockan 5.30. Okej, kapten. Väck mig imorgon klockan 5.15 på sig och blås en ravel klockan 6. Ska ske, korporal. Hörde tötten, vad bra att väck mig imorgon klockan 5. Uppfattat. Jag har inte väckt mig innan, va? Varför har inte kortran väckt mig? Jag undrar om ni inte gett väckt mig så. Det blir rapport för det här. Titta, Ramsey. Jag ska rapportera det för det här.